humle. På 1400-talet då var det faktiskt så att det var lag på att odla humle. Man skulle betala skatt i form av öl och då var man tvungen att odla humle. För att det är ju humlekottarna som är en huvudingrediens vid ölbryggning. När man planterar den här, då är det viktigt att man har en rejäl kruka. Man har en bra jord som kan hålla vatten och näring på ett bra sätt. Humle ska ju växa fort. Den blir 4-5 meter på en sommar faktiskt. Så att det går väldigt fort att skapa den här frodiga rumskänslan som så många av oss eftersträvar. Den vill ha rejält med näring. Man kan ju tillsätta långtidsverkande gödningskulor. Alternativt blanda näring med vatten varenda gång man vattnar. Och för den som inte gillar öl, men kanske behöver lite hjälp på traven när man ska sova, så kan det vara också en kuriosa att veta att just humlekottarna har en lite rogivande effekt. Så att plocka av lite humlekottar, lägg in en liten fin linne på sig och snusa på inför kvällen. Så kommer man att känna att man blir väldigt rofylld och somnar in och drömmer sött.